Avtalsrörelsen 2016. Nu är det allvar. Jag räknar med dig. Nu börjar vi vår resa mot ytterligare ordning och reda ute på våra byggarbetsplatser. Sverige behöver bygga i fatt allt det som inte har blivit byggt. Vi ska renovera våra miljonprogramsområden. Det kan inte vi göra med halva befolkningen. Vi måste ha hela befolkningen. Aktieutdelningarna till de fyra stora bolagen är närmare 5 miljarder kronor. Det är klart att vi ska ha del av det som vi är med och skapar. Avtalsrörelsen 2016. Nu kör vi. Ja.